Till vardags är hon socialdemokratisk politiker i Sveriges riksdag. Men ett par gånger per år ägnar sig Hanna Bergstedt från Piteå åt något helt annat. Hon är nämligen en så kallad lärkvinna, vilket innebär att hon lånar ut sin kropp till läkarstudenter i gynekologi. Som erfaren försökspatient hjälper hon läkarstudenterna och guidar dem vid provundersökningarna. Hanna Bergstedt menar att studenterna uppskattar den omedelbara respons de får. Projektet med lärkvinnor startade i Norrbotten och har nu pågått i tre år. Målet är att i det långa loppet förbättra vården för kvinnor. Och Enligt Hanna Bergstedt är det bättre att göra fel under utbildningstiden än när det är skarpt läge.